jag bara säga att jag heter Kerstin Eliasson och jag är ordförande i Musikhögskolans styrelse. Det kanske kan förefalla lite märkligt att tala om affärsnytta i samband med musik. Räcker det inte med all den glädje som musik i alla dess former ger och som våra studenter utbildar sig för? Jo, det gör det naturligtvis. Men vi tror också att de lärprocesser och den kreativitet som finns i utbildningen och i det musikaliska utövandet kan tas tillvara inom andra samhällssektorer. Inte minst för en framgångsrik affärsutveckling. Och vi tror alltså att de andra sektorer kan bli bättre, fungera bättre med musik och med att lära mycket av det kreativa i musiken. Vi har två representanter från näringslivet med oss idag i vår panel. Det är Per Östberg från Alecta och det är Fredrik Voltaire från Almega. Och i panelen kommer också finnas Cecilia Rydinger-Alin som är nu rektor, ordinarie rektor för Musikhögskolan. Och moderator för seminariet är Edna Eriksson. Innan jag ber Edna komma fram vill jag bara säga några ord om Kungliga Musikhögskolan. Vi har ungefär 600 helårsstudenter vid 6 institutioner. Klassisk musik, komposition och dirigering, jazz, folkmusik, musik och media och lärarutbildningar. KMH är det enda fristående lärosätet för bara musik. Och KMH vill vara och är den självklara plattformen för internationella stjärnartister. Vi har alltså många personer, alumner från Musikhögskolan som verkligen har varit väldigt framgångsrika också internationellt. Men även lokalt aktiva musiker och musikpedagoger. Just för närvarande så har vi ett jättespännande projekt på gång. Och det är att vi håller på att bygga ett nytt campus i Stockholm på samma plats som nuvarande. Vi har haft provisoriska lokaler sedan mer än 50 år tillbaka så att nu var det verkligen dags. Vi hoppas och tror att det här nya KMH ska bli ett nytt nationellt musikcentrum med spännande och gränsöverskridande verksamhet med vetenskaplig och konstnärlig forskning och naturligtvis en stor mängd konserter. Så med de orden så vill jag lämna över ordet till Edna som ska hjälpa oss vara moderator här och leda diskussionen. Så varsågod Edna och kom fram. Tack så mycket. Tack så mycket Kerstin för det. Jag heter Edna Eriksson och ska vara moderator här. Men jag har ett litet brokigt och blandat förflutet. Jag är en gammal ljudtekniker på Sveriges Radio till omskolad journalist och så småningom kulturutvecklingsansvarig på Ungdomsstyrelsen och Kulturdepartementet och professionell bröllopsdiskjockey, så har vi då liksom ringat in detta. Musiken har i allra högsta grad från det att jag började spela klassisk piano som 6-åring varit oerhört viktig. Och den enda överlevnaden när jag sen blev entreprenör vid 20 års ålder. Så tack så mycket, och då är det hög tid med de här 45 minuterna som varit. Vi var direkt in i panelsamtalet. Så Cecilia, Per och Fredrik, välkomna upp på scenen. En applåd. Cecilia, jag ska alldeles strax ge dig golvet för du ska få säga någonting. Men innan vi gör det så tänkte jag ställa en annan fråga till er alla tre. Och det är om ni skulle kunna komma på den första skivan ni köpte. Den första egna. Man lyssnar på vad föräldrarna lyssnar på. Så. Men Cecilia, kan du komma ihåg vad något av din första egna förvärv var för någonting? Det var två helt olika. Dels var det ABBA, Ring Ring. Nu är vi någonstans i mitten på 70-talet. Och sen var det Mozart, 40 och 41 symfoni. Och finns de kvar hemma hos dig, de här, eller är de... Ja, det gör de nog någonstans. Och Mozart blev ju en följeslagare sen. Mer än ABBA kanske. Fredrik, vad säger du på samma fråga? Kan du komma minnas det här? Ja, för min del minns jag att jag satt i pojkrummet och lyssnade på Gyllene Tider, den här tuff, tuff, som ett lokomotiv, och
skriva av texten och sådär. Det var stort. Och jag har lovat att inte be dig att sjunga den. Så. Men jag förstår att den var viktig. Och nu, Gyllene Tider, är ju spännande. För det finns ju inte ett studentflak sen vi tog studenten, och det är ju faktiskt länge sedan, som det här liksom bara kommit och erövrat nya generationer, eller hur? Ja, men de håller än. Och Per Gessle har också verkligen visat hur musik kan vara bra business. Det passar bra in här. Utmärkt. Och Per, vad säger du? Ja, det var faktiskt en skiva som hette Popcorn. Ingen aning om vad artisten hette, men den var lite annorlunda. Och jag lyssnade absolut inte på det mina föräldrar lyssnade på, kan jag säga. Vad lyssnade de på då? Ah, de lyssnade inte alls. Vi hade inte någon skivspelare förrän jag var typ 10-11 år. Så det fanns inte så mycket att lyssna på. Cecilia, du ska försöka lägga golvet lite här, för det är ju spännande. Varför gör ni det här seminariet? Vad är det här för någonting som nu börjar forma sig och som har funnits hos er under en tid? Berätta. Ja, musiker kan ju inte leva bara av kreativitet och inspiration alena. Man måste kunna försörja sig också. Vi ser en stor, hög anställningsbarhet bland musiker, och vi ser också en förändring i samhället. Musikindustrin växer, samhället förändras snabbt. Och vi vill ge våra studenter de allra bästa möjligheter att komma ut i detta samhälle och tillsammans med andra samhällsaktörer. Och jag vet att du har förberett lite tankar som du också ville ta. Så varsågod, ta dem i anspråk. Tack. Ja, vad är en musiker och vad är musik? Och i samklang med det vi ska prata om sen. Det gjordes en undersökning för ett par år sedan som sa att dirigenter var den yrkesgrupp eller grupp människor som bäst kunde synkronisera syn- och hörselintryck. Det vill säga, dirigenten behöver inte blunda för att kunna höra hur musiken spelar. Och hur skulle det se ut om man stod så här hela tiden? Dirigenter jobbar simultant hela tiden med helhet och del, med ibland kanske 200 människor framför sig på podiet. Musiken, de bekräftar och uppmuntrar varandra oupphörligen simultant med ögonkontakt. De tar hänsyn till varandra både verbalt när de repeterar, man ger och tar, och simultant under framförandet. Det kunde ni se hos våra musiker. Musiker är väldigt flexibla. De finner sig i att spela i allehanda miljöer. Och det är också en sorts mental flexibilitet. Musiker är väldigt öppna för mångfald. Suddar ofta ut kultur- och landsgränser och inte minst generationsgränser. Där unga musiker spelar tillsammans med gamla musiker i orkestrar och körer och så vidare. Musiker är väldigt barnsliga i dess bästa bemärkelse. Man har leklusten kvar hela livet. Och musiker besitter den där unika förmågan till en absolut koncentration och närvaro. Det är här, nu, ingenting före, ingenting efter. Och musik då, ja, det är ju ett språk, och det är ett språk utan ord. Det är verkligen simultant, ordlöst kommunicerande byte av impulser. Det utgår ifrån självklart teknisk skicklighet och förberedelse, men också ifrån vars och ens personlighet och erfarenhet. En musiker arbetar hela tiden både i arv och tradition samtidigt som man skapar nytt i varje ögonblick. Och det där som vi ibland lite slarvigt kallar för flow. Alltså någonting magiskt, lite ogripbart, svårt att sätta ord på som uppstår när musiker möts och skapar nytt. Och det är ju det som för mig också är den stora styrkan, det här med musiken som upplevelse, som en egen dimension, som ett eget rum verkligen. På utbildningen då så vill vi ju ge våra studenter möjlighet till den här kreativiteten. Att reflektera själva, värdera själva, att formulera sin skapande process. Till exempel i det skriftliga examensarbetet. Vi vill ge dem redskapen att både definiera vad är framgång, men också tillåtelse att misslyckas. Och att läraren och skolan finns
också som skydd och läraren finns som mentor och samtalspartner mer än mästare. Men som sagt, man kan inte bara försörja sig på kreativitet och inspiration. Man ska ju helst tjäna pengar också. Och snart kommer ni in. Musikbranschen är ju Sveriges idag starkast växande bransch. Försörjer mer människor än fordonsbranschen. Vi skapar på Musikhögskolan kurser i entreprenörskap, art i business kallar vi den. Och vi samverkar med tjänstesektorn. Så jag vill börja egentligen till er två, Per och Fredrik, och ställa den här frågan. Vad är det som engagerar er i detta? När jag beskriver musiker och musik, vad är det som är intressant för er? Och på vilket sätt kan tjänstesektorn och musiker och musik samverka framgent? Och får börja, Fredrik. Hugga på den. Lite reflektioner utifrån det du hör nu spontant. Vad tänker du? Ja, Almega, för er som inte känner till det, och vi representerar ju stora delar av tjänsteföretagen. Bland annat medieföretagen, så att vi har ju säkert många av dina före detta studenter som har startat företag och sådär bland våra medlemmar. Men också väldigt många andra företag, och vi ser att de växer något enormt. De senaste 10 åren har sysselsättningen i tjänstesektorn ökat med 600 000 personer. Och den stora delen av de här är kunskapsintensiva. Och det betyder att företagen suger upp massor med elever från högskolan. Och det man efterfrågar då, det är ju förstås väldigt mycket teoretiska kunskaper. Men också väldigt mycket av det som du räknade upp. Sådana mjuka kompetenserna, eller vad man ska kalla det. Som innebär att man har bra kommunikativ förmåga, man är kreativ, man är bra på samverka och så vidare. Och det är, där har vi gått ut med undersökningar till våra medlemsföretag och frågat. Och det är, står väldigt högt på listan när de rekryterar just den här typen av kompetenser. Så därför driver vi på stenhårt om att det ska bli bättre samverkan mellan högskola och näringsliv. Så vi får till de här vinnande symbioserna. För vi tror att framtidens näringsliv drivs av bra samverkan just mellan högskola och näringslivet. Och det finns väldigt mycket bra kompetenser och bra kunskaper att hämta från era utbildningar. Fredrik, vad är det för typer av medieföretag som skapas nu då? Vad är det som tillförs tjänstesektorn där det här ligger nära? Vad ser ni för någonting? Ja, men det är ju egentligen alla möjliga typer av företag. Små entreprenörsdrivna företag till mer exportorienterade som går ut på den globala marknaden och försöker vinna marknadsandelar. Till mer teknikorienterade företag också då, som jag vet inte om man kan räkna in Spotify till den kategorin till exempel. Och sen har vi hela det här området med sinnesmarknadsföring som blir mer och mer vanligt inom handeln till exempel. Att man försöker sälja produkter och tjänster med olika typer av sinnesstimulanser som omgärdar produkterna. Men det handlar också om att tjänstesektorn investerar oerhört mycket i immateriella tillgångar. Så att tillväxten i tjänstesektorn drivs av immateriella investeringar. Bland annat då i till exempel olika upplevelsevärden. Det kan handla om att man skapar varumärken, och där kan man också bygga in ljud och musik idag till exempel. Så att alltså, möjligheterna, kreativiteten, den är helt enorm, och det är jättesvårt att sätta fingret på vilken typ av företag det är, men det är många och det är många olika. En sista fråga till dig innan jag ska lämna ordet här till Per. När jag hör dig, Cecilia, beskriva den här musikern som är en härlig och häftig beskrivning, och jag avundas din arbetsplats, det måste vara väldigt speciellt. Men samtidigt har jag mig bakhör, inte den där beskrivningen på nästan vilken entreprenör som helst. De egenskaper att vara i stunden, vara i ett kontinuerligt lärande, vara i samverkan, vara generös, vara öppen, vara i samklang med sina medarbetare. Är det någonting unikt för musiken, kan man fundera? Eller Fredrik, är det här också egenskaper som ni egentligen letar efter i alla andra sammanhang också när det gäller entreprenörskap? Att det finns kanske en gemensam erfarenhet här utav ett sätt att vara lärande människa kontinuerligt i sitt liv? Ja, men absolut. Jag tror att efterfrågan på era studenter finns inte bara specifikt i den här musikbranschen,
Utan jag tror att det är mycket bredare än så. Och jag tror att era studenter får med sig massa bra kompetenser, massa bra tänke och idéer kring kreativa processer och så vidare, som är väldigt så här, generellt applicerbara i hela näringslivet egentligen. Sen kanske man inte alltid har med sig det i sinnet när man går ut och ska jobba. Och kanske inte ser den bredden av möjligheter som finns. Och företagen kanske inte heller ser de kompetenser och de resurser som era studenter har med sig. Så att det är kanske någonting man ska jobba med och liksom paketera kunskaperna och kompetenserna på ett bra sätt. Och förklara det för näringslivet. Och vad kan ni bidra med? Till exempel kring kreativa processer och så vidare. För våra företag i tjänstesektorn behöver ju nya idéer kring hur man ska innovera, utveckla nya produkter och tjänster och så vidare. Per Östberg, du är produktchef på Alecta och du har ju väldigt praktiskt och konkret haft musiken närvarande i ditt arbete. Ge några exempel på saker som du har gjort. Jag jobbar ju med tjänstepensioner på Alecta kanske jag ska säga då, och tryggar ungefär 2 miljoner människor med såna kollektivavtalade lösningar, och då tänker jag att det är så förbannat tråkigt så det behövs väl musik för att stå ut med det. Men så är det faktiskt inte, utan det är ett viktigt jobb vi har. Och jag ska vara lite ner på jorden här. Vi har ju använt kunskap och kraft från Musikhögskolan för att få hjälp lite med, ni vet, när man står en gång om året och ska presentera en affärsplan. Har ni gjort det någon gång? Har ni lyssnat på det? Har ni någon gång kommit ihåg en affärsplan? Man gör ju regel inte det, men om man kan göra det till någon lite mer musikalisk manifestation så får en helt annan kraft då. Och vi har ju även jobbat både på grupper och på avdelningsnivå med att musicera tillsammans och liksom just vara kreativ tillsammans och skapa någonting som lirar ihop. Och gjort det och haft väldigt kul tillsammans med musik, så jag har ju sett stora fördelar med att använda musiken på det sättet nere på liksom golvet, om man får uttrycka sig så. Och hur mottogs det i sin början när du tog initiativ till att göra det här, att musicera? Tyckte man det var märkligt, eller liksom, vad hände? Nej, egentligen, vi är ungefär 400 personer som jobbar på Alecta idag. Och det är klart att alltid är väl någon som undrar vad det där är för flum. Men när man först på gruppnivå kanske prövar att jobba, musicera ihop, sjunga ihop eller lär dig spela på en timme ihop och vad vi har på med, tillsammans med musikskolan. Så finns liksom inget motstånd mot det där längre. Men det är klart, någon måste ju gå med fanan. Och jag vet inte om musikskolan har någon stark tradition av att sälja in sina kunskaper på det här området. Men det är väl det som ska till nu. Och det tycker jag är toppen grej. Man har väldigt mycket instrumentfingrande och kanske väldigt lite liksom sälja in sina tjänster. Så det är ju toppen att man kan komma ut på det med det här på ett annat sätt. Här illustrerar du ju väldigt tydligt det Cecilia säger av samspel och att det ger också effekter av samhörighet efteråt, vad jag förstår. Men om vi tittar på den här andra delen, det finns nästan inget företag som inte måste kommunicera sig själv på en global marknad. Och då blir ju storytelling, gestaltning, oerhört viktigt. Och om nu pratar om de här olika lite tråkigare dragningarna som man ibland kan ta, så finns ju plötsligt PowerPointen där, men också alla andra möjliga gestaltningsmetoder för att faktiskt kunna vara tydlig med att kommunicera sitt budskap. Vad ser du där för viktiga förtjänster i att korsbefrukta det? För du nämnde ju det något tidigare här. Ja, jag menar, om man låter de här 400 medarbetarna på Alecta sitta och sjunga tillsammans någonting som man kan läsa, då har man ju varit med och på något sätt manifesterat kanske en affärsplan plötsligt, istället för att någon har visat bilder så kallat utan power och utan point på såna PowerPoint-bilder som man brukar säga. Cecilia, här har vi ju väldigt tydligt både liksom behov av att korsbefrukta, sättet att skapa kreativa miljöer och ibland direkta sammanhang och situationer där ni också var inblandade tidigare. Men vad tänker ni göra härnäst då? Vad är ert stora område att börja rikta er emot för att utveckla det här som ni jobbar med? Vad händer härnäst? Alltså med bevarande av musikerns så att säga integritet och både bakgrund och det musiken går igenom på Musikhögskolan. För att det där med
ordet entreprenörskap är ju också ganska laddat. Det tror jag man ska vara rätt villig att erkänna. Att musiken ska så att säga sätta sig i knät på någon. Nej, det ska inte musiken. Utan det jag vill beskriva här, att musik i sig är ett starkt område. Att det som musiken besitter som dirigent, som jag är till yrket, det som är ett ledarskap som mycket väl går att översätta till andra verksamheter. Jag har pratat i väldigt många sammanhang om konstnärligt ledarskap. Och musikerns alla styrkor som jag beskrev tidigare. Att det är musikern som ska sitta i framsätet i framtiden och berika andra näringar som kan ha, precis som ni beskriver det, kan ha nytta utav att vidareutveckla. Du pratar om dina medarbetare, att man vidareutvecklas genom att få ta del av de här värdena som musik står för och det som musiken har. Och som musiken har haft faktiskt ända sedan barn. Men man kan titta på barn och se vilken otrolig social träning det är. Att spela tillsammans, att sjunga tillsammans, lära sig att ta hänsyn tillsammans, lyssna och befinna sig i ett kollektiv där den enskilda rösten eller instrumentet är precis lika viktigt som de andra. Jag tror att näringar, tjänstesektor har väldigt mycket att lära utav det. Och det är det vi vill fortsätta utveckla och tillsammans med näringarna så att det blir ett bra samarbete. Och där tänker jag att du som har den enorma ledarerfarenheten, vad är det som krävs då utav ledarskap och av system för att det här ska uppstå? För jag menar, en ledare som missbrukar sitt ledarskap kan ju få kören att tystna eller slutna eller skapa liksom dålig situation också. Men du med erfarenhet att höra, vad finns det för nycklar som är viktiga för att skapa den här situationen så att den blir precis som du beskriver? Ja, man ska ha respekt för språket och uppdraget så att säga. Och i mitt fall som dirigent har det alltid varit partituret, så att säga, ansvaret gentemot tonsättaren. Sen är man ett resultat av arv och miljö, ja. Man ska ha i åtanke allt det som har med dels att vara väldigt väl förberedd, att ha en teknisk skicklighet så att man blir förstådd, men också det som egentligen i grunden är viktigast, att vara alltigenom ärlig och arbeta utifrån sin personlighet. Profession, ja, men personligheten är, det går inte att spela en roll, utan med musiken som språk så arbetar man med hela sin personlighet. Man uttrycker ju sig själv genom musik. Och det tror jag att man kan, eller jag vet att man mycket lätt också kan applicera det ut i andra verksamheter. Det handlar om personlighet, om ärlighet, om en god portion ödmjukhet inför uppdraget. Eftersom du har jobbat med det här lite konkret och lite grann på djupet också för att nå det här. Vad ska man göra här för att verkligen kliva ner i det lärandet på ett klokt sätt så att det inte bara blir en ny grej? Jag tänker på att 80- och 90-talet så skulle man ju flytta in alla idrottsledare in i näringslivet. Och så var man bara en duktig sprinter eller fotbollstränare så var det per automatik. Vad gör vi här för att verkligen kliva ner i det som ni beskriver som är inte alls bara ett självklarhet eller en ytlighet utan som bygger på någonting annat? Hur gör man där då, Per? Ja, jag vet faktiskt inte det helt ärligt. Men jag menar, vi på Alekta har inte kanske funderat så mycket på att använda de här musikernas kompetens kring att apa efter de kreativa processerna, utan det här är ju mer kunskapen om hur man faktiskt gör. Sist så var det ju vi hade hela vår företagsledning skulle stå och tillsammans framföra något på Nalen till personalen. Då är det ju sällan en företagsledning får höra att den är usel liksom kollektivt. Men då kom den här professionaliteten fram då hos den här killen som är skolad på musikskolan och faktiskt kunde berätta det på ett ärligt, professionellt sätt.
det här låter ju för jävligt, nu får ni skärpa er liksom. Nu får ni liksom göra det här och få det låta bra tillsammans. Så det är mer på den nivån. Så vi har inte funderat på Alekta i alla fall på att liksom använda den metodiken kanske på det sättet. Men man kan ju se att det är ett effektivt sätt att få folk att göra bra saker tillsammans och få det att låta bra. Så det är en typ av teambuilding och att känna gemenskap och samhörighet? Ja, det är det handlar om för vår del egentligen, på Alekt. Fredrik, vad har ni för behov då när det gäller till tjänstesektorn att utveckla både ledarskapet och medarbetarskapet? Alltså, vad är det för lärande här som ni både är villiga att ge och ta i det här sammanhanget? För jag tror att Kungliga Musikhögskolan också behöver lära av er och tvärtom. Men vad är det för ett område som du tycker är relevant att titta på här då? Mm. Ja, så jag tror att man kan ju se det här ur flera olika synvinklar förstås då. Det ena handlar ju om att kanske koppla in nya kompetenser till de befintliga kompetenserna som finns på en konstnärlig utbildning. Att kanske börja inleda samarbete med KTH eller Handelshögskolan för att få in lite mer affärskunskaper eller teknisk kunskaper för att skapa spännande synergier då för företagen. Men det andra sättet, det är också att starta lite öppna processer med olika tjänsteföretag. För att, så att säga, jag tror inte på samverkan där företagen kommer in och ska styra och ställa om vilka behov som finns. Det kanske funkade bättre så i industrisamhället, men nu i tjänstesamhället. Det är jättesvårt för företagen att förutse framtiden. Hur ser morgondagens kompetensbehov ut? Man kan ha ett hum om vilka typer av tjänster och så som kommer vara framgångsrika och vilka områden man vill satsa på. Men det går inte att bestämma att nej, om 3 år kommer vi vilja ha precis den här typen av kompetens. Så därför tror jag att samverkan istället måste bygga på ett ömsesidigt förtroende och en gemensam resa där man tillsammans på ganska jämlika villkor utforska behoven och försöker få öppna arenor där företagen kan så att säga känna på vad eleverna kan och vad kan vi stoppa in dem i verksamheten. Och, men det finns ju alla möjliga saker som det är jättesvårt att se. Det här skulle jag aldrig komma på att tänka på till exempel. Men det finns säkert miljoner olika varianter till som passar olika studenter och så vidare. Jag ska släppa in Cecilia, men det är spännande det du säger. För att jag minns när jag gick i högstadiet så vår syokonsulent sa väldigt tydligt, för på den tiden trodde man sig kunna förutse framtiden, att bara alla blev civilingenjörer så skulle det ordna sig. Medan alla som skolkade den där lektionen och satt och spelade dataspel eller höll på att riva av ett hårdrockslåt eller nummer i ett garage istället, det var alla de som byggde IT-industrin och spelindustrin, medan civilingenjörerna blev arbetslösa. Så det kanske den här ödmjukheten som du letar lite grann efter, att vi måste ha någon slags gemensamt lärande för att kliva in. Vi vet inte vilken kompetens som kommer behövas framöver, och då har vi allt att tjäna på att vara lite ödmjuk i det. Cecilia? Alltså vi kan konstatera under de här dagarna att väldigt många seminarier handlar just om kreativa näringar och om närmandet mellan det som vi i det här fallet står för, konstnärlig utbildning av musiker, tonsättare, dirigenter och den värld som ni finns i. Och det är väldigt lovvärt, det känns fantastiskt. Och det här är ju ingenting som bara vi i Almedalen och just nu på det här podiet står och pratar om. Jag var förra veckan på en rektorskonferens i Manchester med musikhögskolerektorer från hela världen. Och temat för konferensen, det var just employability and entrepreneurship. Så att vi var ett antal rektorer som hade förberett 10 minuters speech var. Det var rektorer från Japan, från Australien, från USA, Kanada, hela Europa. Alla ställer sig samma fråga. Därför att omvärlden och den så kallade musikbranschen, som ju slarvigt uttryckt så tror man att musikbranschen, ja det är väl popmusiken då, och det är Robin och det är Swedish House Mafia. Nej, musikbranschen är ju faktiskt alla som sysslar med musik. Och Tillväxtverket var ju med på ett seminarium alldeles före oss här. Har ju gjort en stor rapport kring som talar om musikbranschen. Och alla branschaktörer är med i den rapporten.
Och vi har alla en jättestor utmaning i att inte fortsätta vara navelskådande och inåtvända konstnärer. Fortsatt vara starka konstnärer, ja. Och med allt det som musik och konstnärlig, musik i det här fallet och konstnärlighet står för. Men att också, som ni säger, att samverka med ett omgivande samhälle för att ge våra musiker jobb, för att berika många människor i det som vi tror på. Musik är någonting oerhört viktigt. Det är en dimension utöver de allra flesta, annars så skulle man inte ha valt det som yrke heller. Ett rum. Jag tänkte ge en möjlighet för, det är alltid så här i Almedalen, för det är så otroligt många program, så de som kommer, det är alltid de som verkligen, verkligen vill det och är väldigt intresserade. Har ni några frågor eller funderingar, reflektioner utifrån det ni har hört? Ni får gärna surra 2 minuter där ni sitter. Vad väcker det här för funderingar där du sitter just nu? Är det här självklart? Är det märkligt? Är det intressant? Vad får ni för funderingar? Ta 2 minuter där ni sitter, så ska jag ta några reflektioner från er och ge möjligheten för er att få ett avslutande ord också. Vi har en fråga, 2 frågor. De dök upp direkt. Då tar vi dem på en gång och så får ni 3. Ja, men du ser, det kommer inte vara något problem alls. Ge mig ut här, så vi tar dem i ett svep och så får ni möjlighet att återkoppla till det. Varsågod. Tack, Per Melin. Jobbar inom Academedia, främst med musikutbildningar, gymnasienivå. Jag skulle vilja bekräfta ett perspektiv, och det är nyttan av musikutbildning på individnivå. Jag minns särskilt eleven Klara som berättar att i sitt yrke som sjökapten, när hon står på ett handelsfartyg och ska planera en gir, det grundkunskaperna och förutsättningarna hon har med sig, lärde hon sig av samhällsrummet. Och det är på något sätt för oss som utbildningsanordnare, det är vårt ansvar att pedagogiskt förklara nyttan. Så det vill jag bara understryka. Men en sak, jag kan tycka att det saknas ibland ett perspektiv i Sverige på just det som kallas för creative industries, vad det kan göra för regionsutveckling i större sammanhang. Alltså det finns ju exempel ute i världen, Hongkong till exempel, som väldigt strategiskt i 20 år satsar på de här näringarna. Medan det görs en del blygsamma försök i till exempel Dalarna och Borlänge kommun eller runt om i landet. Men jag tycker inte riktigt finns någon samordning och samsyn och dialog mellan utbildningsanordnare, kommuner, företagsorganisationer. Hur ser ni på framtiden där? Ser ni att det är på väg någonting att hända? Jag tar de här frågorna i svep, så noterar dem och så ska ni få möjlighet att återkoppla. Vi tar här hos dig. Ann Peiron Östlund heter jag och jobbar just då med rekrytering till bland annat högskolor och konstnärliga institutioner. Jag vill rikta frågan till Cecilia. Vad du ser att ni behöver för kompetenser in? Så att säga, vad är det ni behöver för utbyte från näringslivet? Alltså lite mer specifikt, för att era studenter ska självklart med bibehållande sin integritet och kreativitet ändå bli ännu öppnare, om man nu säger så. Alltså vad kan näringslivet liksom ta in till er? Det är min fråga. Jag heter Margareta Nell och jag är managementkonsult och jobbar med ledare och styrelseutveckling. Jag undrar hur många som går ut musikhögskolan idag som fortfarande är musiker, som lever på musik. Jag har en känsla av att många hittar andra karriärer, utbildar sig till något annat. Finns det någon statistik? Det vore intressant. Och sen tycker jag att det här initiativet och de här tankarna är oerhört spännande. Och jag ser verkligen behovet ute i företag med lite hjärta och känslor. Det behövs. Någon mer som... Slut. Hej, jag heter Johan Lundberg, jobbar också inom Academedia som rektor på Rytmus i Norrköping. Jag skulle vilja fråga er, gymnasiet är ju vägen kanske in på musikhögskolan eller på högskolan. Vad tänker ni att vi ska fokusera, så att säga, på vad gäller våra elevers kompetenser inför framtiden? Man har ju en ny gymnasieskola nu med första studenterna nästa år. Men vad tänker ni att, ja, egenskaper eller färdigheter, vad behöver vi fokusera på?
Håkan Sand, Sveriges musik- och kulturskoleråd. KMH har ju också pedagogutbildning. Hur ser ni på skillnaden mellan liksom musikers roll inom skolan och inom näringslivet och pedagogens roll? Eller är den densamma? Många spännande frågor. Och jag tänkte att för att göra det här möjligt och också inom den tid vi har så börjar vi med Per Fredrik och så får vi avsluta med dig Cecilia. Sen ska Kerstin få säga något slutligen. Per. Menar du att jag ska försöka svara på någon fråga? Här nu? Jag kan försöka göra det. Det här med musiken och pedagogen var ju intressant. Jag menar, om man ska få Alektas företagsledning att sjunga rent ihop och så att både ljud och bild och ord går fram, då behövs en bra pedagog. Men det behövs en bra musiker också. Så jag tycker att det här hänger naturligtvis jävligt mycket ihop. Och sen fokusera på gymnasiet. Det är klart att man kan bli duktig på att spela musik, men man måste ju faktiskt kunna föra ut och sälja sitt budskap också. Annars är det ju liksom helt meningslöst att bara sitta hemma i sitt garage och fingra på en gitarr. Det duger liksom inte, utan man måste ju faktiskt kunna förklara för omvärlden varför det är bra att jag kan komma till ditt företag och hjälpa dig med det här och göra det på ett sätt så det blir trovärdigt för mig. Det var väl de frågor som jag kände att jag kunde ha en uppfattning om. Annars tycker jag att musik behöver vi i alla företag. Det är så förbannat allvarligt jämt annars. Och musiken hjälper till att lätta upp det och skapa glädje och kreativitet tillsammans. Så in med mer musik bara, men glöm inte bort att berätta för företagen att ni finns där. Och jag kan tänka så här Per, att det handlar kanske inte bara om glädje, utan musik och andra konstnärliga uttryck är ju också möjlighet till reflektion. Och humor ger också en bra ingång till självkritik och utveckling. Fredrik? Ja, jag ska försöka svara på tre av de här frågorna. Och det första gäller regionernas roll, som jag tycker är oerhört viktig. Och inte bara regionen, utan även den nationella rollen så att säga. Att det vi jobbar för det är att ta fram någon form av nysatsning på det här med samverkan nationellt i Sverige. Och det tycker vi, dels så saknas det tydliga mål i högskolelagen etc. Det skulle kunna förtydligas. Det saknas medel och anslag på det här området så att det får lätt karaktären av tomteblås och eldsjälar och så vidare. Så att vi vill ha lite mer fasta strukturer så. Men också att det utvärderas bättre i kvalitetsutvärderingen. Men sen har vi också tittat väldigt mycket på det här. Hur skapar man entreprenöriella universitet och innovativa universitet? Och då är just samverkan, den regionala samverkan, oerhört viktig. Och den måste finnas på plats. För det den här omgivande miljön och intresset från omvärlden är avgörande för att samverkan ska kunna fungera. Så att det är jättebra om man kan försöka jobba in det. Helst ska ju det finnas på plats redan. Men det, och liksom, jag tror att det finns ett driv i Stockholmsregionen kring det här redan. Så att jag tror att det finns goda förutsättningar för det. Sen när det gäller gymnasiekompetensen. Då tror jag framförallt att de här interpersonella kompetenserna. Alltså kommunikativ förmåga, samarbetsförmåga. Kanske även om man kan ringa in någonting som heter serviceförmåga eller servicemedvetenhet. Alltså det med kundmöten och så vidare. Digital kompetens, entreprenörsförmåga. Det tror jag kanske är de fem viktigaste. Sen var det en fråga här om pedagogisk kompetens. Och det tror jag absolut. Det är någonting som man kan överföra till näringslivet. Dels i alla de utbildningar som bedrivs i näringslivet. Jag har själv faktiskt nyligen skrivit en rapport som vi ska presentera på lördag som handlar om kunskap och konkurrenskraft. Och det är jättestora satsningar som görs på personalutbildning. Men jag tror att det skulle kunna bli bättre kunskapsöverföring mellan akademin och näringsliv. Och fler akademiska pedagoger skulle kunna vara verksamma ute i näringslivet. Och jag tror att mycket av det som ni gör kan överföras. Både i form av ledarskap och utbildning av anställda och så vidare. Så att det finns jättestora förutsättningar. Det tror jag. Det var de tre. Cecilia? Ja, det här med regionsutveckling. Ja, där tror jag man också måste ha kontakt med lokala politiker. Alltså att få ett levande kulturliv utanför de stora regionerna. Och där måste man ha stöd utav lokala politiker för att kunna bygga de miljöerna.
både inom skola men också inom det frivilliga musiklivet, till exempel kommunala musikskolor, kulturskolor och så vidare. Det här med kompetenser in till musikhögskolan, det är en jätteintressant fråga. Vi pratar om samverkan med det omgivande samhället och att skapa praktikmöjligheter för KMH-studenter, inte bara inom musikområden, utan att KMH-studenter kan få komma ut till exempel era företag. Och så ser man, vad ger det ena det andra? Så praktikmöjligheter för studenterna ut, och då naturligtvis er kunskap som kommer in till oss. Det gjordes en alumniundersökning på Musikhögskolan för ett par år sedan, och den var överraskande nog, glädjande nog, säger någonstans upp mot 90% utav de som då ett antal år tillbaka, jag kommer inte exakt ihåg hur många år, hade gått ut Musikhögskolan, som ägnade sig antingen helt eller delvis åt musik. Och där några hade helt lämnat för att göra andra saker. Men den var glädjande, så att en sorts underrubrik, nej, vi utbildar inte till arbetslöshet, utan vi gör allt vad vi kan för, och vi tycker att vi lyckas i att de får arbete när de kommer ut. Det här med gymnasiet är ju jätteintressant. Du berörde det här att helt enkelt, det är svårt tror jag att prata med en 16-åring om entreprenörskap, att använda ordet. Det är inte säkert att de förstår det. Det är inte säkert att en musikhögskolestudent heller är helt inne på, men vad betyder det här då? Men att man som ung människa dels spelar, sjunger tillsammans, alltså den sociala träningen som du berörde här. Att man även på gymnasienivå får skapa och ta ansvar för egna projekt. För det är ju faktiskt också en väg framåt att sen kunna klara sig i ett musiksamhälle. Att ta ansvar för projekt, att ringa de där jobbiga telefonsamtalen och skicka de där jobbiga mejlen. Och inte lita på att någon curlande lärare gör det åt den. Det tror jag att unga människor klarar. Och jag tror de faktiskt blir bättre och bättre på det. I alla fall om jag ser till hur min egen barndom var. Smock och pedagoger. Ja, vi behöver bra pedagoger. Det är ju grunden. Har vi inga pedagoger, då har vi inte heller några barn som musicerar, eller kyrkomusiker för den delen, som får barn att både sjunga och spela inom kyrkan. Det är ju grundförutsättningen för att vi ska ha ett musikliv även i framtiden. Och vi kommer att prata om det här nästa år mer kring, alltså, de estetiska ämnena och lärarutbildningarnas betydelse. För då blir det högaktuellt också här när det är valår. Så det ligger otroligt nära. Man kan tro ibland att vi så att säga bara pratar om de här utövande musikerna som heter Martin Fröst eller andra. Nej, det gör vi inte. Vi tar ett jättestort ansvar för kommande musiklärare som ska lära kommande barn att också uppskatta det här med musik. Kerstin, du kan väl komma upp. Och så vill jag bara säga så att jag tycker det är så spännande frågor när jag har pratat med en. Det finns många saker som snurrar i huvudet som jag kommer få bära med mig under eftermiddagen att reflektera över. Och någonting som jag tar med mig är ödmjuk, tror jag, när det gäller lärande. Jag växte ju upp i en mästare- och lärare-modell när det gällde klassisk piano, spela 15 år. Men idag så är min 5-åriga dotter, hon producerar film på min iPad och musik. Och jag vet inte hur hon har lärt sig det, för det är inte jag. Och det är inte min man heller, även om han också är professionell musiker, det är någon annan. Hon lär plötsligt sin lilla syster att göra det. 2-åringen som förstår det här också. Och det är allra otroligt fascinerande. Och hon har ritat 4,500 teckningar på 2 månader. För att hon är så visuellt intresserad.
medan jag liksom tänker att det är viktigt att de lär sig läsa. Så att jag blir plötsligt väldigt ödmjuk i det här lärosamhället vi lever i och nyfiken över de här hybriderna ni skapar och det utforskandet som ni gör på så många olika sätt, och önskar er stort lycka till och lämnar över ordet till Kerstin. Men jag ser att du viftar innan. Bara ett kort citat, och det kommer faktiskt från Albert Einstein. Precis på det du säger, Edna. I never teach my pupils. I only attempt to provide the conditions in which they can learn. Vi går ifrån teaching till learning. Det handlar inte om att undervisa och lära ut, utan det som jag nämnde tidigare, att reflektera, självvärdera och läraren som mentor och guide och samtalspartner. Och det gäller ju även barn. Okej, nu har tiden har gått. Den har gått väldigt fort. Jag tycker själv att det har varit otroligt intressant och hoppas naturligtvis att ni som har varit här också tycker det. Jag tror man kan säga att det här visar att det här är en början på ett arbete som kan utvecklas väldigt, väldigt mycket. Så mycket tycker jag att man, utan att sammanfatta hela diskussionen här, att man kan säga. Så vad jag skulle vilja göra nu, det är först att tacka er, publiken så att säga, som också fick tillfälle att ställa frågor, för att ni kom. Det var väldigt roligt att ha er här. Och sen naturligtvis tacka då vår panel, Cecilia, Fredrik och Per, och Edna naturligtvis också för ditt jättefina jobb. Så, och som ett litet bevis på vår tacksamhet här så vill jag överlämna. Det är det som ligger i båten. Cecilia behövde inte påminnas om KMH.